Alltså god morgon, god morgon, god morgon. Jag har blivit dunderförkyld verkligen. Mer ost, absolut mitt hjärta. Väldigt klart ska du få mer ost så. John sover fortfarande lite. Klockan är ungefär 9 på morgonen. Vi ska göra frukost nu. Och jag satt här ute till klockan 12 igår kväll. Det var så jävla mysigt. Jag tände ljus, lyssnade på musik. Barnen sov ju givetvis. Så jag satt här ute, gjorde album till barnen. Och det var verkligen så mysigt så här, gå igenom massa bilder. Och bara sitta med sig själv. Ni vet att inte sitta med sin mobil. Utan faktiskt bara så här, sitta och göra saker som bara kändes så här mysiga. Så man fick så här... Jag vet inte, det känns bara som att jag kom till ett jävla lugn. Jag kollade inte ens mobilen på säkert 4 timmar när jag satt där. Mer ost, ja. Ivy, du ska få macka snart också. Men mackan är snart klar i ugnen. Ska vi kolla om den är klar i ugnen nu? Ja, för nu får det fan räcka. Akta, akta, akta. Bra. Ja, vi kan ta ut den till dig nu då. Så kan du få en macka. Du vill ha smör och ost eller? Ja. Okej, smör och ost ska bli till fröken. Ja. Ja. Mycket ost eller? Ja. Ja. Mycket smör också? Ja. Det är som mamma du. Förutom osten. Lägg om den är smält. Så. Varsågod. Vackert. Vad säger man då? Tack. Inte varsågod. Jag säger varsågod. Och Ivy säger tack, tack. Gracias. Nej. Ja. Ät den nu och var nöjd. Toppen. Ja, men hur som helst. Det var så mysigt att bara sitta där ute och pyssla. Det var länge sedan jag satt och pysslade. Och jag har sagt hur länge som helst att jag ska ta tag i det här med album. Men så gjorde jag det igår. Men jag vill dock be er om förtjänst. Vet ni någon bra, liksom, mamma skapade ju så fina album till oss när vi var små. Liksom, man bara skjutsade in bilderna liksom, i kuvert eller vad man säger. Och så skrev man lite på sidan typ årtal och vart vi var typ. Nu sitter jag och skapar liksom en egen bok. Och skriver allting, men det är inga rader eller någonting. Och då undrar jag bara, vet ni något bättre tips på alltså album? Alltså så här färdiga album som man kan köpa eller skapa liksom. Så kommentera det, för det blir jättegärna. För det tog ju sin lilla tid va. Och så skulle du vet, när man har börjat skriva så ska man bara mer och mer. Och så har jag köpt lite så här stickers och sånt. Gud, jag satt verkligen och hade min pysselstudio igår. Men det var mysigt. Men Jalen är också vaken. Hej Jalen. Hej. Oj oj oj. Oj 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 oj. Oj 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 oj. Oj oj oj. Ja men precis. God morgon på er från oss. Som sagt, ny morgon. Våra planer idag är faktiskt att åka och kolla på ett hus här. Fråga mig inte varför. Vi är så nöjda med det här. Men John har propsat på att så här, vi borde se det här. Det hade varit en bra investering. Så det är faktiskt vad vi ska göra. Don't ask me why faktiskt. Jag kommer aldrig sälja det här stället. Såklart du ska få hänga med ut Ivy. Eller Jalen. Kom Jalen. Vi hämtar dig. Kom. Vi hämtar dig i lilla stolen vi har här nere. Så jävla jobbigt by the way. Vi hade ju en babysitter här nere. Men den är faktiskt sönder. Oj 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 oj. Den är faktiskt sönder nu. Vilket var så störande. Kan man köra ner dig här? Ja, så. Så nu har vi liksom fått sätta honom i den här. Eller liksom, för han sitter ju inte riktigt själv än. Eller lägga honom på madrassen där inne. Så det var lite jobbigt att den gick sönder. Men jag tror det var att Ivy har hängt lite på den och så. Men sen är vi här i september. Och vad jag minns, från 9 månader har man ingen babysitter. Så det var ändå tur i oturen att den gick sönder nu. Och inte typ när han var 3 månader i vintras liksom. För då hade det varit jobbigt. För den har man varit beroende av att kunna sätta ner honom lite. Typ med frukost eller laga mat eller så. Eller hur? Eller hur? Eller hur? Eller hur Ivy? Eller hur? Vad sa du? Ja, ska vi gå upp där? Ja. Igår åt vi frukost här uppe på terrassen. Det var väldigt, väldigt mysigt. Det var väldigt mysigt. Ja, det var någon på den terrassen där, ja. Kanske det var. Ja, det var i alla fall väldigt mysigt att gå upp och sätta sig på vår terrass och läsa lite böcker. Sitta där uppe, för det är typ enda gången på dygnet det är svalt där. Så att barnen kan vara där. Annars är det ju bara på kvällen när då sover de. Så det var mysigt att ändå liksom gå upp och göra den grejen. Nu sover jag, så att nu är vi nog...
Nu är vi nog kvar här nere. Vill du sitta i mammas knä? Kom då. Åh, hej. Vi njuter, eller hur Ivy? Var det gott med macka? Du brukar ju faktiskt äta bananpannkaka eller äggröra till frukost. Men idag blev det macka och Ivy älskar macka, eller hur? Ja, det tycker Ivy är jättegott. Nu är det jättesnor i näsan så det ska jag torka. Men vi hörs snart. Och nu är vi alltså på väg. Oh my god, känner ni igen er? Japp, vi är på väg upp till Janni och Jons gamla område. Nu kör vi. Där uppe är slottet, John. Jävla slott. Ja, jo tack. Gud, det här drar upp memories. Här åkte jag och Janni upp i golfbilen varje dag. Och så var den här mördarbacken som man bara vägrar gå upp för när man skulle ta de här promenaderna. Det här var en stabil backe. Nej, det är en hemsk backe det här. Men ja, vi ska alltså kolla på huset bredvid Janni och Jon. Gud, det sjukaste. Så här John, där uppe bodde Rickard. Nej förresten, här uppe bodde Rickard. Och sen då bodde, de bodde grannar liksom. Och här då till vänster, nu ska jag se. Här bodde Janni och Jon i det här. Här bor de, det är slottet. Och här ska vi alltså då kolla på ett hus. Hjälp. Det här är mig absolut livrädd. Ja, den är alltså mitt under renovation. Eller säger man? Renovering säger man. Så det är byggkaos. Men absolut en bra view här måste man ju säga att man får. Oj. Wow. Oj. Wow. Alltså vilken view man kommer in till här. Så här är också ett trevligt hus med egen tennisbana. En valp har de ju också. Gud vad trevligt. Och ett litet gym. Nej, vi har flyttat in, ja. Toppen. Vilken otrolig balkong. Älskar de här små liksom charmiga grejerna. De är kvar. Kom hjärtat. Du går och kolla här borta. Så här inne är alltså master bedroom. Nej men du driver. Alltså det är större än hela vår lägenhet hemma, John. Så det här ska alltså vara master bedroom. Och med den här... Jag vet att Jalen är vaken, Ivy. Så det här kan jag vakna och ta lite morgonkopp. Fy fan vad trevligt. Och så kan vi säga hej till Janni och Jon. Det hade varit perfekt om de bodde kvar. Herregud vad nice. Och sen ska allt det här göras om. Det ska byggas ut 6 meter tydligen i trädgården. Ja, den här vill man inte kanske hoppa i just nu. Men minns ni också att innan vi köpte lägenheten här så kollade vi på en lägenhet här nere. Där man såg Janni och Jons hus. Nej men alltså vilket jävla sovrum. Det är det sjukaste. Alltså wow. Jag är absolut kär. Men den här kommer ändå vara för dyr liksom. Det är det som är grejen. Alltså det är ett jättebra pris för huset liksom. Men fortfarande för dyr för min plånbok. Och jag älskar vår lägenhet. Jag är också så här, man ska inte bara ask for more hela tiden. Jag var så här, John, jag hänger med på det här. Det kan vara ett bra projekt, absolut. Och det är en jättebra investering. Det är jag 100% med på. Men det är så här, jag tror inte tiden är där än. Alltså jag tror liksom inte, man ska inte vara för snabb i alla beslut. Man ska inte gapa för mycket. Vi kan prata mer hemma, för nu börjar faktiskt kameran dö. Alltså fy fan, det vänder snabbt kan jag säga. Från lyxhus i Marbella till att jag känner mig som 7 fucking svåra år. Vem är det som visslar? Ja, det kanske är vinden. Ja, vi är tillbaka i Sverige. Jag är ledsen. Jag loggade inget mer för att kameran dog och jag hittade inte laddaren. Och då bara kände jag så här, vet ni vad, jag fortsätter den här i Sverige. För det har varit kaosdagar.
Alltså Ivy blev sjuk som sagt. Jalen blev sjuk, jag blev sjuk, John har varit sjuk. Så det har varit tuffa dagar. Jag är fortfarande superförkyld och känner mig som 7 svåra år. Men vi kom tillbaka till Sverige igår kväll. Klockan är 07.30, det är måndag morgon. Och jag ska iväg och podda faktiskt med Molly Rustas. Vilket ska bli väldigt mysigt. Men jag har några dagar nu fullspäckat med jobb innan vi packar väskorna och åker till Öland. Och har en riktigt så här idyllisk, mysig sommar på Öland. Alltså det är ju den bästa sommaren enligt mig. Ni älskar ju Ölandsvloggar så det ska bli väldigt mysigt. Och jag kommer vara där nu i nästan en månad. Hela julen kommer vi spendera där. Så vi är här nu en vecka och sen åker vi mot Öland. Nu ska vi se bara vad min taxi är. Jo men det är ju den här. Nu åker vi mot Molly. Hejsan! Hej. Klara? Yes. Jag älskar att jag har på mig pyjamas och att jag liksom går mitt bland tornen. Men gud, här inne. Vad fan är det? Där dök Lina Ahlborg upp. Gud, det är en känd kvarter där. Vart är det vi ska? Här nu. Jag älskar som sagt att jag går i pyjamas och jag har alltså glömt bort hur det är att vara i Sverige. För att jag har inte ens en tröja på mig. Och så möter jag liksom folk i dunjacka. Man bara, ja just det, vi är i Sverige, vi är inte i Spanien. Så, nu åker vi upp till Molly. Ja, jo tack. Men gud, hjälp! Jo tack, här kommer jag i pyjamas. Här kommer jag. Varför är du snygg? Och nu har jag poddat med Molly och det gick bra. Chef är hemma. Ja, chefen är hemma. Alltså ingen är viktigare än mig. Och B och jag är äntligen återförenade. Och nu är Jalen med här. Och vi ska iväg på ett möte. Ett väldigt spännande möte. Så dit ska vi nu och sen ska vi käka lite lunch och ha lite andra jobb inplanerade. Vi ska också ta pass till Jalen. Ivy ska till läkaren för nu har hon äntligen fått en remiss. Så jag tror att nu har hon blivit kallad för att de ska kolla på öronen tror jag. Så det händer lite allt möjligt idag. Så jag tänker att ni kommer få lite så här ögonblick från varje grej. Men det kommer inte bli så här att jag bloggar hela dagen. Utan lite från allting eftersom jag redan har bloggat från Spanien nu då. Så den här bloggen blir lite speciell. Men ja, en förändring kanske är bra ibland. Men som sagt, nu går vi mot mötet. Alltså förlåt, vad är det här för trevligt möte? Nej, jag har sett det här. Alltså oh my god, älskar! Alltså runt hörnet från oss så finns det alltså färsk frukt och liksom grönsaker. Älskar! Gud vilken trevlig butik! Wow! Ja, nu jävlar! Nej men gud, ni levererar! Ja, verkligen. Det här ska vi stötta, Bea. Men vänta lite. Oj, kolla vad kommer. Men gud! Oh my fucking god! Ja, vi får gå hit sen. Ja, du vet vad, vi kommer och köper sen. Nej men va? Nej. Nej men gud, vilket ställe det här var. Alltså, vilken kille. Nej men vilken kille. Skål. Skål då. Vi kommer sen. Ja, hej då. Gud, det här gillar jag. Och jättegod. Oj. Alltså, Jag älskar trevliga personer. Få saker. Det finns få saker som slår svenska sommarjordgubbar. Ja. Wow. Bara så här trevliga personer i vardagen. Ja. Gör ju ens dag så mycket bättre tycker jag. Alltså 100%. Finisar. Det där är en business jag verkligen vill stötta för jag vill att de finns kvar. Ja. För det där kan jag tänka mig en svår business att köra med. Ja, men har de öppnat precis? För jag har inte sett dem innan. Jag har aldrig sett dem. Wow. Ja, wow. Ja, alltså vi kommer i alla fall hem till... vad är det här? Det är kallt här hemma. Nej, nu skärper. Men det är ju det, Bea. Det blåser lite. Alltså förlåt mig, men so far har inte det här varit en katastrofsommar? Jo, Bea. Det här är ju inte sommarvärme. Sommar börjar Du går ju ju. med fan med jacka. Min läderpaj. Ja, en läderpaj. Men Nej. det kommer, Klara, håll ut. Ja, jag känner på mig typ att augusti och september blir fina. Imorgon ska det bli 26 grader. Ja, och så blåser det säkert så man ändå inte känner de där 26 Jag är typ grader. lite ledsen att alla åker härifrån nu i sommar. Alltså den här tiden som vi har haft nu hade vi velat fortsätta bara lite till. Men också, imorgon ska det bli 26 grader och jättefint. Och då är jag och du inne på plåtning hela dagen. Ja, nu ska vi in på möte. Så nu har vi haft möte och jag skulle gå och ta pass till Jalen, men tror ni inte jag kommer dit och bara, din tid har passerat med 3 minuter. Så det blev inget pass, nu har jag bokat om den tiden till augusti och nu ska jag gå och käka en trevlig lunch på Lennart och Bror. Det är faktiskt väldigt trevligt, det ligger ju här precis vid oss. De har så bra kött och det finns även en till Lennart och Bror som har bra fisk. Jag har dock inte bestämt vilken jag ska ta nu.
Jag tror kött. Så går jag dit och gör det och har ett möte samtidigt. Så det ska vi göra nu. Nu är jag hemma igen och jag filmade faktiskt inte mer sen för att först var jag på möte och då kunde jag inte filma så mycket och sen gick jag på ett lunchmöte och Lennart och Bro som jag sa att jag skulle till, det var stängt. Först så var vi så här, vi går till Lennart och Bro fiskstället, då var det stängt. Så tog vi Ubern till Lennart och Bro köttstället. Nej, det var stängt just idag. Så vi bara, men fuck it, då tar vi Balzac. Så då gick vi till Balzac, hade mötet och sen dog min kamera. Så då blev det som att, fuck it, då dog hela vloggen. Men sen mötte jag upp John och barnen och sen var vi i lekparken några timmar och fikade med lite bär och jordgubbar. Vi gick till det där stället och köpte jordgubbar och sen myste vi bara hela familjen innan vi gick åt middag på ett ställe som vi faktiskt inte har käkat på innan. Och det här är ett ställe, det är ett matcha-ställe som jag köpte matcha på, alltså kanske för 2 år sedan första gången. Skitgod matcha, alltså tips. Det är det här stället. Och idag då, jag har testat deras matcha-glass innan, älskar ju allt med matcha. Så för mig var det så här ett självklart val. Men John tog då den här mangoglassen. Alltså jag kan säga så här, den här mangoglassen var sjuk. Jag vet inte om det bara var att det var där och då. Men sen beställde jag en till och jag bara, nej den är så jävla god. Så jag kan säga så här att vill ni äta god mjukglass, alltså mango mjukglass, ni måste dit. Alltså det var det sjukaste. Det var det sjukaste. Den ligger uppe på Vallalavägen. Eller var det väl? Jo, Vallalavägen. Typ vid det krummel med de som har massa kakor. Det ligger bredvid där. Skitnice i alla fall. Och sen åt vi varsin ramensoppa. Så det var jättenice. Och nu kom jag ut här på balkongen och så har någon granne gjort någon mat som luktar otroligt gott. Alltså det luktar typ så här stekt bacon. Alltså det luktar otroligt. Vad är det för något? Jag måste ha det. Gud, vad är det? Det har lag. Det är 100% om för det är öppet där. Det är inte öppet här. Det är där. Det är 100% om. Alltså ursäkta vad de lagat. Alltså det luktar otroligt. Alltså ni vet så här stekt sidfläsk typ. Alltså förstår ni? Och jag äter inte ens fläsk. Men det luktar otroligt jävla gott. Wow. Men nu sover båda barnen. Jag tänkte egentligen bara sätta mig och prata om det som hela vloggen började med. För jag vet inte om jag sa det, men den där vloggen skulle egentligen bli en fortsättning på min förra vlogg i Spanien. Men nu blev det liksom en konstig start. Så att nu säger jag välkommen till en ny jävla vlogg, eftersom jag inte har sagt det och det är standard i mina vloggar. Och det var liksom starten på att vi skulle gå och kolla på det här huset. Och nej, vi ska inte sälja. Vi älskar vår lägenhet. Jag är så tacksam för det. Och jag har typ kommit fram till så mycket på senaste tiden. Där jag bara känner typ att så här, man får inte gapa efter mer hela tiden. För till slut så hinner du inte med och njuta av det du har. För att du bara gapar efter mer hela tiden. Och så tänker jag bara att du kan ha en ännu större lägenhet, en pool, en större bil, allt det här. Och så går du bara och jagar. Till slut blir det bara att du jagar din egen svans. Och jag har typ känt på sistone typ att så här, fan, vad ska man ha alla de här grejerna till? För vem? För vad? Liksom. För det enda som egentligen betyder någonting, det är att man har hälsan och sina nära och kära omkring sig. Och det är inte så att mina barn kommer bli lyckligare av att ha ett större hus till exempel. Eller ni fattar hela poängen vart jag vill komma. Att så här, det hade varit otroligt att vara ett sånt hus. Men jag är inte där idag där jag har råd med ett sånt hus. Så att egentligen bara sitta och drömma eller ta på sig en massa lån för att ha det. För vem blir lyckligare av en massa lån och ha massa så här skitdyra månadskostnader på betalat? Det blir snarare bara, det bidrar på en stress och en press att jobba ännu mer och ännu mer och ännu mer. Och till slut tror jag man kommer fram till att man bara känner så här. Jag tror att det är lätt att hamna i att, så här, att åren bara passerar. Och sen om 5 år sitter man där och bara, vad har jag gjort med mitt liv? Eller vi tar 15 år. Och bara så här, okej, nu är mina barn stora. Jag njöt aldrig. Utan jag bara tänkte att snart ska jag slappna av. Snart ska jag liksom ta det lugnare. Eller snart ska jag liksom dra ner en växel. Men det blir bara mer och mer för att du tar på dig mer och mer kostnader. Och ta på dig mer och mer kostnader gör bara att du återigen springer ännu mer runt din svans bara. Du kommer aldrig någonstans. Du hinner aldrig sätta dig ner och få njuta av det du har. Jag vet inte vad jag ville komma med det här. Men jag tror ni förstår min poäng. Ja, skitsamma. Mina bryn är faktiskt lite mörka just nu. De har precis färgat. Så det brukar släppa efter ett tag. Och tyvärr sist när jag fixade brynen så fick jag ett jack här. Jag gick till en i Spanien som råkade väl dra lite för mycket när hon trådade. Så jag fick ett jack här. Så det är inte så jävla kul. Men det växer ut. Det är bara hår. Återigen, man ska vara tacksam för livet. Och inte hänga upp sig på små saker. Då har man för mycket fritid.
Och det är en lyx i sig. Men hur som helst, jag ber om ursäkt att vloggen blev lite konstig den här gången. Men som sagt, vi ska inte köpa hus eller någonting, utan det var John mer som var så här: det här kan vara en bra investering, vi får det för ett bra pris och allting. Men jag bara känner så här: nej, vi kommer inte bli lyckligare med det liksom. Men det var ett otroligt hus. Alltså ett otroligt hus. Jag hade gärna tagit emot det. Men ett bra pris innebär fortfarande jävligt dyrt pris. Så nej, jag trivs jättebra i den lägenheten vi har. Jag tycker den lägenheten har allt liksom. Så jag är så nöjd med vad jag har och vart vi befinner oss faktiskt. Nu ska jag typ börja gå och knacka dörr på grannarna och se vem fan det är som har lagat det här sidfläsket. För det luktar otroligt gott. Med det sagt säger jag faktiskt tack och hej. Jag hoppas ni har uppskattat vloggen fast att den var jävligt rörig. Så ses vi snart igen helt enkelt. Hej då!